hade liksom ändå inget annat för mig. Zombie Mira, släpp ut dem ur buren. Hallå där gråa gubben, tillbaka till räcket, upp med händerna. Wow, hon lydde ju dig. Antagligen för att jag riktar den här mot hennes chefer. Men, var är alla fifuner? Jag vet inte, jag såg inga på vägen hit. Fifunerna borta, grevens gäng under kontroll och Pax tillbaka som hjälte. Nu återstår bara att på något sätt få mamma och Ulla normala igen. Reviseringsstråla! Vi måste reviseringsstråla! Just det! Förlåt mig, Pax, men jag måste få ta över kanonen. Nej, nej! Sluta på nu! Det måste gå och köra baklänges! Vi måste kunna rädda Ulla och Mira! Vi måste kunna rädda Ulla och Mira! De smiter! Det måste finnas en avtryckad mekanism någonstans. Själva avfyren! Theo! Lugn! Den andas inte. Theo! Han andas. Så bra! För då kan vi nämligen likrikta honom. Mira! Stråla dem! Fäll spaken framåt! Sådär ja. Skjut! Vänta! Mamma, jag vet att du inte är dig själv. Men det är en sak jag måste säga innan jag blir likadan som du. Sluta pladdra med skitungen! Stråla dem! Jag vet att jag har sagt dumma saker, både här i rymden och hemma på jorden. Ja, det har du faktiskt också. Men det jag ville säga var att jag är glad att du är min mamma. Mira, stråla ungen nu då. Så blir hon garanterat lydig sen. Mamma. Lilly. Hallå. Jag kan inte du börja ta ansvar för att kliva upp själv? Men du slutar tjata. Lilly, nu vill jag att du kommer ut och ställer dig här vid Paul. Aldrig! Du vill och du vill och du vill och du vill. Jag är så himla trött på din vilja, Billy. Det här var precis vad du ville. Du ville se mig förnedrad. Varsågod. Ja, men ska det vara så svårt? Spaken, kom igen! Spaken! Nej, nej, nej! Mira! Funkar det? Vi kollar. Hallå, puckon! Stå på ett ben! Stå på andra benet! Hoppa! Det funkar! Mamma! Vi måste reverseringsstråla! Vad säger den, Billy? Han säger att vi måste stråla tillbaks Ulla och mamma. Går det? Vi provar på den där. Kom, mamma. Jag drar den här bakåt. Där. Ingen aning. Ulla! Stråla Ulla! Ska vi ta Ulla? Och vad tror ni att det hände sen? För ni vill gissa själva. Nej, jag bara skojar. Säg det. Både Ulla och mamma blev som vanligt när vi baklänges strålade dem. Pio var, trots det där sammanbrottet nyss, lyckligare än jag någonsin hade sett honom. Och mamma, hon ville höra allt som hade hänt sedan hon blev bortförd. Varken hon eller Ulla kom ihåg något från när de var likriktade. Och när mamma fick höra vad Pax hade gjort, fick jag se något jag aldrig trodde skulle hända.
Greven och professorn var minst sagt annorlunda nu. Och i och med att de inte var dugg farliga längre börjar vi nästan tycka lite synd om dem. Men Pax såg till att de aldrig kommer kunna stråla tillbaka till Elacka igen. Vi undrade såklart vart alla fifuner hade tagit vägen. Men P.O. hade en förklaring som lät ganska trolig. Fifunerna hade nog blivit sura av hur greven körde med deras kapten och lät honom städa och så. Och när de såg den stora likriktiga kanonen explodera så tappade de liksom tron på hela projektet och lämnade den svarta asteroiden. Det är i alla fall den bästa förklaringen någon har kommit på. Och jag hoppas verkligen det dröjer innan någon behöver se några fifuner igen. Äntligen kunde vi lämna den svarta asteroiden bakom oss. Och vi lämnade också en filur som tänker se till att ingen någonsin bygger någon ny kanon. Den där konstiga Dockjog ville stanna och vakta stället. Och han verkade trivas ganska bra där. På väg hem var stämningen en helt annan än tidigare. Ingen bråkade med någon. Tvärtom. Vi hade så kul att resan gick alldeles för fort. Och sen kom vi hem hit. Till jorden. Och här fanns ju liksom en hel del att ta tag i. Mamma gick till sitt jobb för att säga upp sig. Tjena. Och hittade en anledning att göra slut med sin kille på samma gång. Oj då. Hej, hej. Men alltså det är inte... Men det är lugnt, Paul. Ni två passar ju mycket bättre upp. Och vet ni? Jag har sagt upp mig. Tjingeling. Både jag och mamma var glada att slippa Paul. Han passade liksom inte ihop med mammas nya självförtroende. Dessutom fick mamma ett bättre jobb samma dag. Den nya chefen tyckte att mammas idéer, ja, typ hur man skulle kunna bygga mer spännande bostäder, var mycket intressanta. Välkommen. Tack så mycket. När jag kom tillbaka till skolan kändes tuffa gänget inte så farligt längre. De är ju inga fifuner precis. Lägg tid ordentligt, det kanske är lite svåra ord. Hela dagen kändes jättekul, för jag visste vad som skulle hända Moa, Lin och Therese den kvällen. Och att jag har förändrats i rymden måste ha synts på mig på något sätt. Du, vad ska du göra nu? Ja, inget. Okej, Fifi, jag tänkte gå hem till mig och kolla på en film. Vill du följa med? Ming och Olivia hade aldrig pratat med mig innan. Pilly i skolan idag, alltså. Samma kväll satt tuffa gänget och pratade om dagens upplevelser. Och så verkar den helt typ kaxig. Snackar ni om mig, eller? Är det där senaste mordet på planeten Xonk, eller? Akta bara så du inte rör åt knappen. Oh, visst, jag ska akta mig. Oh, jag råkade. Galaxer, mina braxer! Finns det några elaka översittare eller mobbare här? Det var tur det, för annars hade ni fått se på det här. Eller det här. Eller det där! Tala om för alla att kapten Zoom har varit här. Glöm inte det, för annars måste jag komma tillbaka. Titta där! Sorry. Och så kommer en gubbe där. Moa och de andra vågar inget annat än att berätta för alla om de gröna gubbarna från rymden. Nu var det deras tur att bli utfnissade. Jag fattar inte. Det är sant det du säger. Alltså det, han kom ner. Han var helt grön. Och vad hände med alla andra? Jo, grevens diamant läckte ju gott och väl till att vi kunde behålla vår lilla stuga. Och köpa några av grannarnas stugor också. Halloj, greven och professor. Här har vi koll på dem. Och som ni ser är greven fortfarande intresserad av ordning och reda. Och professorn av uppfinningar. Och glöm inte konserten. Aj, halloj! Tem! Ja, det är klockan 11. Ses där. Tem! P.O. Ulla, ni glömmer väl inte konserten? Absolut inte. Vi kommer. Visst är de söta? Nu har de tid att ägna sig åt varandra också, för de har sett ut ett annat par och blir gajor och inte gata. Nej men krona, du ska ju städa och det har vi gått igenom flera gånger. Kommer ni ihåg Krona, Pax drömkille som jobbade hos Benke Bengtsson? Det gjorde i alla fall Pax. Thank you.
Pax vågar ju till slut berätta vad hon känner. Och det blir bra. Och deras stuga lyser lite extra på nätterna. Eftersom den i själva verket är en hemlig Gaia-central för övervakning av hela universum. Fast nu har Gaiorna visst paus. Nej! Billy, ska du ha fika eller? Nej, det blir efter konserten. Men hinner aldrig smälla i allt det där före klockan 11. Ska vi slå vad? Det enda vi aldrig fick reda på var vart Lennartsson och den konstiga varelsen i väskan tog vägen. Men Pax och Krona håller utkik med sin Gaia-utrustning, så det är nog ingen fara. Nej, nu är klockan snart 11. Jag heter Billy och är 13 år. Jag bor i koloniområdets finaste skruttiga hus med världens bästa mamma. Dessutom har jag universums konstigaste och roligaste storfamilj. Och om jag ändå någon gång skulle längta bort så känns det tryggt att veta vad som står och väntar på månens baksida. För hundrade gången, Luci, det är ju inte mitt fel att greven inte lyssnade på dig. Precis, i framtiden ska vi inte jobba med klanskallar. Vi ska jobba med Storm och hans kollegor. Jaså, så det är här ni fifuner håller till.